I den här filmen ska vi titta på vad HLR leder till. Och exemplet vi ska ta är hjärtstopp utanför sjukhus. Och varför då, Robin? Det blir mer illustrativt. Hjärtstoppen inne på sjukhus. Det är en brokigare skara. Det kan vara snabbt stopp på en patient som ligger på PCI på angiobordet. Som händer ganska ofta. Som händer ganska ofta. Och så kan det vara en gravt sjuk septisk patient. Mm, exakt. Och siffrorna härifrån som vi kommer redovisa kommer delvis från Svenska hjärtstoppsregistret, som är ett jättebra register, och från några randomiserade studier på hjärtstoppspatienter. Så om vi har då hjärtstopp utanför sjukhus, så det allra vanligaste som kan hända är ju att man dör. Man får inte igång patienten. Och det är cirka 80% eller 4/5. Mm. Och man lägger ner antingen hemma hos patienten eller körs de in till akuten och så avslutar man där. Men 1/5 av patienterna går igång. Får puls. ROSC, Return of Spontaneous Circulation. Och är det så att man kommer igång, så är det allra vanligaste man hamnar i koma. Det finns enstaka patienter som vaknar direkt, men det är undantaget och kan till exempel röra sig om någon som står precis utanför akuten på parkeringen och så kommer larmteamet och deffar inom ett par, tre minuter. Då kan man vakna. Mm. Och annars kommer man till IVA. Medvetslös. Och då gör vi ett antal saker för att dels ta hand om och monitorera patienten. Vi lägger en CVK och kopplar en artärnål. Och vi reglerar temperaturen till 36 grader enligt vårt nuvarande PM. Och sen så börjar vi redan nu ta utgångsvärden som vi använder i prognostiseringen. Markörer för hjärnskada till exempel, och kontinuerlig EEG-övervakning. Och till exempel om man då hittar ett status epilepticus eller något sånt, så är det ett negativt tecken. Okej. Okay. Men det är i vilket fall nu som skadan efter hjärtstoppet börjar ge sig till känna? I början så finns det ett fåtal, några enstaka patienter, som är i chock, som är svår att häva. Det här är alltså till exempel kardiogen chock, om man har haft en stor stemi som har lett till hjärtstilleståndet. Sen är det också så att de här patienterna har en tendens, i och med att det sker en reperfusion, så brukar det kunna trigga en chock i efterförloppet. Och den här kombinationen chock från reperfusionen och en kardiogen chock då, där dör vissa patienter i den. Mm. Men det är också så att om HLR:en har varit bra och patienten har de nödvändiga förutsättningarna och det har varit tillräckligt kort tid till ROSC, då är det några patienter som vaknar. Eller efter 10-12 timmar, något sånt där. Det man ska lägga till här är att ofta, eftersom vi kör kylbehandling nu, så behöver man muskelrelaxera patienten, och så har de en tub, så har de lite propofol, så då kanske de som skulle vaknat efter 3-4 timmar inte vaknar, och så tar det lite längre tid. Det behövs sedering för att tolerera våran behandling, och det har vi protokoll för hur vi handlägger de här patienterna, för att ta reda på så fort som möjligt hur stor skada har hjärnan tagit. Men det man ska förstå är att patienterna vaknar upp någon gång mellan en timme och 4, 5, 6 dagar efter hjärtstilleståndet. Och det är väldigt svårt att säga säkert att prognosen är jättedålig redan på dag 1 eller 2, utan det kan ta några dagar innan man vaknar upp. Mm. Och då ser man till att stänga av alla sederande läkemedel, och då är det patienter som börjar vakna. Och det är ungefär hälften av de som kom till IVA till att börja med. Men småningom kommer man till tiden efter det här. Man har prognostiserat, man har tagit massa blodprover, tittat på hjärnskada, man tar EEG, och så kommer man fram till att det här är en dålig prognos. Hjärnskadan är för stor. Och då, efter neurologkonsult och sådär, så bestämmer man sig att nu så avslutar vi intensivvården. Mm. Och det är så den absoluta majoriteten dör. Ja. Yeah. När man lägger ner intensivvården, det vill säga att man stänger av respiratorn och avslutar de eventuella inotropa drogerna, då avlider de flesta patienterna antingen direkt eller av att de får en lunginflammation. Och det här är något man ofta pratar om när det gäller hjärtstillestånd, att det skulle bli många patienter som hamnar i ett vegetativt tillstånd. Alltså att de andas själva men inte har några funktioner alls.
Men i realiteten så är de väldigt, väldigt få. Det är under 1% i alla fall i Sverige. Och det bygger på att vi här i de flesta fall avslutar intensivvård. Mm. Om vi sätter lite procentsatser på det här, Robin, då, på det här materialet. Av de där det görs prehospitalt HLR. Mm. Hur går det? Då är det 90% av dem som avlider. Och följaktligen 10% som vaknar. Av de här 10% så är det ungefär 8% som blir helt återställda. Och så är det 2% som har någon form av mer allvarlig hjärnskada. Det man ska tänka på här är att även om man är återställd så kan man ha lite närminnesproblem, lite muskelsvagheter och sånt där. Men det är inte särskilt allvarligt. Men bland de här 2% som har mer allvarlig hjärnskada, då kan det vara svåra närminnesproblem, personlighetsstörningar och mer uttalade pareser och sånt där. Mm. Så att huvudbudskapet av den här filmen är att på ett oselekterat material så är det ungefär 10% som vaknar upp. Att en undergrupp av dem kan få besvär och ganska kraftiga men. Men att genom att starta HLR och fortsätta med den så är det inte så att man riskerar jättemånga patienter i ett vegetativt tillstånd. Och hamnar man där så brukar man ofta då avlida i en pneumoni inom ett par månader i alla fall, oftast ett par veckor. Och det öppnar upp för etiska diskussioner om vård i livets slutskede eller som en annan diskussion. Ja, det kan vi säga. Bland de patienter som hamnar i det här läget att vi utför HLR så är det ju inte slumpen som avgör om de går igång eller inte. Nej, det beror på om man får bystander HLR eller inte. Hur gammal man är och vad man har för rytm. Och det är delvis samma faktorer som avgör prognosen när man faktiskt kommit igång också. Så att är det en patient som är 55 år med ett ventrikelflimmer som kommer igång efter 15 minuter, då har han en ganska bra sannolikhet att överleva till ett normalt liv uppåt 75% eller någonting sådant. Medan är det en 80-årig tant med asystoli, 40 minuter till ROSC, så är sannolikheten ganska låg att hon överlever. Och det är viktigt att ha med sig. Utfall vid HLR.